Och nu är motorn fixad med ny nödskärm och det är ju 4000 spänn, så det är ju bara rakt av. Och här har du, det där är tomgångsbundstycke. Och det där är högspiden. Och den här får du inte snålställa. Då, ja, den kan skära på sekunder. Det är så med alla maskiner. Så du ska köra den här fet. Du ska köra den så att den precis har slutat fyrtakta. Du ska ställa in den så att den exakt slutar fyrtakta. För då får du hjälp med kylning av lite bensin. Och det är jävligt viktigt. Du får inte snålställa och köra jävligt hårt länge. För då finns det alla chanser i världen att den skär. Så. Ja, det här är ju ljuddämparförlängningen. Och det här gör ju att den går mycket, mycket tystare än originalet. Och det fattas en popnit där. Och det finns med popnitar i samlingen av allt jok som följer med. Och den är bra om du drar dit. Och du måste checka så att den här delen som är här, den är lös där men den ramlar inte ut. Den är okej. Utan det är fästet här som är det svagaste. Det får du hålla ögonen på. Ja, du ser ju här. Här har du propellerspetsen. Och den andra. Den här tar. Du hör ljudet. Och den andra sidan går bara förbi. Då ska man skruva. Eftersom den här nedre biten ska längre in utåt. Då ska man släppa lite grann här och spänna lite grann på de här uppe. Du ska släppa på de här och spänna lite grann på dem tills de fungerar. Och så här har du då, det här är chockspjället, så du ser det blir mindre. Och den där tar du ju självklart bort då du kör. Och då får den hänga här borta. Ännu bättre om du har den i fickan. Den där får du ha i fickan då du flyger. Och så har du det som funkar fortfarande men som du får skaffa. Och det är en bättre tändstiftsplugg. Den där är fastknuten för att skaka loss. Så där. Då tar du gasar så att den håller in. Och sen så kör du in slangen. En decimeter. Spolar. Nu var det för mycket kanske. Och så kan jag kan ta den så där. Det där var väl okej. Okay.